I want you've got it might be hard to handle. Sen ett vittnesbörd som har betytt mycket för mig det här året. Det var i början av terminen så var vi 3, 4, kanske 5 stycken som visste att vi var med i KPK liksom. Och så tänkte vi att jaha, undra hur många vi får vara det här året. Det är ju kul om man är några liksom. Men det kändes lite som att vi får se vad Gud vill. Han kanske bara vill att vi ska vara typ 3 stycken som ber för vaktmästaren varje torsdag liksom. Men då så bad det att det skulle komma fler. Och på första samlingen så var vi 6 stycken tror jag. Och så var det en kille. Och då kände jag lite för den killens skull att det kunde ju vara schysst om det kom några fler. Så då bad jag det liksom. Och så bara morgonen efter så är det 3 eller 4 till. 4 nya killar. Och det var liksom fantastiskt. Och sen så var det knappt så här, oj, vågar man be att det ska komma fler nu liksom. Så gjorde vi det. Och då nästa samling var vi 14 personer. Vilket är typ dubbelt så mycket vad vi har varit tidigare år. Och det är verkligen ett bevis på att Gud bara ger liksom, om man frågar. Och det kommer bli häftigt att se vad hans plan är det här året nu när vi är så många.